Tjena! Oj, hej! Välkommen till Morningstar. Vart var det bra? Vi har varit och spelat idag. På ett ställe. Titta vilken röra, nu har vi packat ihop allt. Nu ska det ner i lådor och sådär. Och tältet ska ner också. Och sedan ska det jättemycket att göra. Och vet du vad jag sa till teamet här som hjälper till? Alla är trötta nu. Vi har varit uppe sedan 6 i morse. Och vi har burit och slitit och sådär va. Så sa jag så här: nu gör vi detta och så ska vi få en liten morot. Alltså inte käka morötter, men en grej som vi liksom längtar efter. Och då bestämde vi så här, att när vi är färdiga med allt detta, då ska vi gå till en pizzeria och äta mat. Ja, jag ska ta en sallad förstås, men... eller vad ska du ta, Anna? Du tar en pizza? Ja, Josse kanske vill dela. Okay. Men det är lite roligt när man har någonting att se fram emot, att när man är klar, då får man det. Och när man är kristen så här, va, så kan man ibland nästan glömma bort varför man är det. Men det är så att vi har ju ett mål, vi som är kristna. Vårt mål idag är att vi ska packa ihop och när vi klarar och ska vi äta pizza. Eller gå till en pizzeria. Men när man är kristen, då är faktiskt målet att vi ska få komma hem till Jesus i himlen och vara med honom. Det får man inte glömma bort. Det är roligt på vägen också, men målet är väldigt viktigt också att veta. Att dit är vi på väg och det kommer bli så fantastiskt i himlen. Där finns inga jobbiga, tråkiga saker. Det är inte jobbigt och tråkigt det vi håller på med nu, men många andra saker är tråkiga. Det finns inget ledsamt, inget tråkigt, inga sådana saker. Himlen blir bra. Det blir en fest som är värd att komma på. Men nu ska vi fortsätta packa ihop. Ha det bra! Hej då! Hej!